Nej, men det är lite trevande. Jag hörde det snacka innan där. Det känns som att vi har rätt mycket boll i det här, men kommer inte till så mycket avslut. Så jag tycker väl att vi måste skeppa till dels snorenheten och dels vara lite mer killer. Och för det kommer att krävas längre fram. Hur känns det annars? VM-debut som det är för dig? Nej, men det är roligt. Jäkligt roligt, måste jag säga. Man visste inte vad man skulle förvänta sig innan man kom in i det. Så det har varit lite pirriga dagar fram tills nu. Men det är skönt att komma igång med spel direkt. Man glömmer bort rätt fort vart man är när man är ute på banan. Och så målet då? Kul att näta. Hur upplevde du målet? Men det var en bra brytning av Ramirez i första hand. Så spelade fram den till Linkan Nogen, tror jag, som spelade till Sankan. Sankjell till mig då. Så spelade jag till Sankan och trodde han skulle avsluta, men han passade tillbaka. Det var inte riktigt med på, men det var skönt att kunna träffa mål. Vad tycker du om femman och de du spelar med där och få kampa med dem här? Men det är jäkligt roligt att spela med. Vi har ju tre ganska rejäla pjäser i Ludde och Ramirez och Sankjell, och så är jag och Linkan och lite mindre. Men det är jäkligt skönt att spela med hög tempo, fysisk innebandy och gillar att pressa. Det gör väl jag också, så det är roligt. Linus, kör hårt resten av matchen. Lycka till!